Jag tänkte visa lite grann hur man gör, man konstruerar en normal till en rät linje. En rät linjes ekvation av något slag. Om vi tar den lättaste av dem alla. Den här, vi ska säga x där, vi har y där. Här, den där är grafen till y är lika med x. Väldigt enkelt. Om jag ska ha normalen till den här, vad är då en normal? Normal. Normalen till den här är den som är vinkelrät mot den här räta linjen här. Så att helt enkelt att man tar en rät linje och så gör man det något som är 90 grader i förhållande till den här. Det är normalen. Då är frågan så här, vad är normalens ekvation? Då får jag fram normalens ekvation här. Okej, vi har den där, y är lika med x. Sen vet vi att någonting som är vinkelrätt. Om det är vinkelrätt så vet vi att k1 gånger k2 är lika med minus 1. Vilket betyder att den här riktningskoefficient, eller lutning, gånger den där, den här alltså, ska vara lika med minus 1. Här ser vi lutning på den där, va? Det står ju en osynlig etta där framför, eller hur? Så att det är ju den första där till exempel. Då har vi alltså att 1 gånger k2 som vi inte vet är lika med minus 1. Det här var en ganska enkel ekvation, så här ser vi på en gång att k2 kommer att bli minus 1, eller hur? Så har vi det första. Och då tar jag att y är lika med kx plus m här, för den här normalen. Så vet vi att k är minus 1. Då får vi alltså y är lika med minus x, man sätter inte fram ettan där, plus m. Nu behöver vi en punkt också. Vi vet ju här att y är lika med x, så vi kan ju ta vilken punkt som helst där. Säg att om vi stoppar in till exempel x är 2, ja, vad kommer y bli? Ja, det blir ju 2 också. Så skulle det vara den där punkten, säger vi då, 2, 2, så kan vi se här att då går den här igenom 2, 2 också. Om vi säger att det där är 2 och det där är 2 här, där de skär varann. Och då sätter vi in det, y och x där, 2, 2. 2 där är lika med minus x, minus 2 givetvis, vi ska sätta in 2an, plus m. Och så tar vi då minus 2, så måste jag ha plus 2 på båda sidor, plus 2. Då får vi 4 är lika med m. Så m är 4. Den här normalens ekvation är alltså y är lika med minus x plus 4. Så den skär i 4 där. Så kan man få fram normalens ekvation till en rät linje här, om man vet den här punkten här där de skär varandra.